Vi har begett oss till Göteborg för att få träffa Pontus Hugosson och hans pony Katitzi som är med i årets talang. De bjöd på ett spännande och fartfyllt nummer med inslag av inlines, balans och hoppning. Nu ska vi få hänga med dem en dag och se hur de faktiskt tog sig från stallet till talang. Men först... Kiss paus. Nej, men först... Tankning. Men skynda dig då! Nej, det var inte det. Först... Fika paus! Ja, men kan vi ta det sen? Skitsamma, nu kör vi! Och nu är vi äntligen här och jag ska få träffa min stora idol. Alltså... Ja, Johanna. Det var ju kul att du ville komma och hälsa på igen. Ja, nej, men... Ja, hur är det med mig? Jo, men det är väl bra, tycker jag. Så jag hoppas det är bra med dig med. Du ser glad ut i alla fall. Så att, nej. Ja, nej, jag... Det var väl det, antar jag. Ja, nej. Tråkigt väder. Ja, mitt namn är Pontus och jag är då ägare till Katitzi. Och jag och Katitzi, vi har ju hängt ihop här nu i bara 2 år faktiskt. Så att jag var och köpte henne på ett jättestort stutteri med massa så här 150 stycken sådana här små ponnier. Det var ganska roligt faktiskt, för när vi skulle komma och leta efter Katitzi just då var det en sån här stor hage bara i skog. Och det tog liksom 20 minuter innan vi ens hittade en enda häst. Men sen så sprang hon fram där ur buskarna. Hon var ju inte hanterad då, utan hon var ju mest en vild häst. Så det minne jag inte kommer att glömma. Det ska bli jättekul att få hänga med er idag och lära känna er och bara få se hur en vanlig dag kan se ut hos er. Ja, men det är kul att du vill vara med. Alltså hon är så himla söt. Alltså jag blev redan kär i henne när jag såg henne i hagen. Alltså hon är så himla, hon har så här personlig uttryck, alltså hon är väldigt personlig liksom. Hon är skitsöt. Ja, hon är ju väldigt, hon är ganska obrydd. Fast man ska veta att hon har ett humör också. Som sagt, ni såg här lite när vi tog henne från hennes lunch. Mm. Alltså, man skojar inte med denna hästen och hennes mat, för det är det hon prioriterar mest i livet. Så att... Men Pontus, ska inte du berätta lite grann om nervositeten? Alltså när du skulle gå in där på talang, hur kändes det liksom? Nej, fy fasen. Alltså jag var ändå imponerad att jag tog det så lugnt som jag gjorde. Ja. För jag har ju sån jäkla scenskräck. Alltså jag hade också haft det där. Alltså, det är inte en liten scen och mycket publik. Alltså ja. Och tittare framförallt, ja. Så man vet att det ska sändas. Ja, nu var det som tur var inte så mycket publik den här gången. Men det var ändå sådär, ja, det känns jobbigt. Man vet liksom att... Det spelas in och det och man ska ut där med en häst som man inte kanske vet exakt vad den kommer hitta på. Nej. Även om Katitzi är fantastisk så är det så, hon är fortfarande en häst och då kan vad som helst hända. Ja, så att, jag var brutalt nervös, får jag nog säga. Men jag tyckte ändå, som sagt, jag löste det helt okej. Jag var rätt nöjd efteråt att det inte var värre än vad det var i alla fall. Men om vi tar oss tillbaka lite grann liksom innan numret och nu är vi hemma i liksom ert stall. Ja. Så här, hur har ni liksom tränat och förberett er inför liksom det här numret? Ja, alltså allting började ju väldigt så här spontant, alltså även långt innan Katitzi, för att jag menar, först så var det bara när man, jag vet någon säger, jag har något jättegammalt typ när jag bara åker med någon bredvid någon lite mindre häst och så det började liksom, allting har ju egentligen utvecklats under lång tid. För att egentligen var det så också, jag har ju varit hockeyspelare väldigt länge sedan, men också när jag var yngre då. Så jag har ju liksom den inlineshockningen då. Och sen blev det liksom, när man fick en liten pollen fick man den idén av att man kan ju åka med liksom. Ja. Bara hålla i sig. Och sen så har det utvecklats till att jag nu idag har en egen pony och åker med och gör grejer. Va? Så att, och då har man har ju fått lära, för man har ju inte kunnat fråga någon liksom. Hur ska du göra detta eller hur ska du, utan man har fått liksom lista ut det själv. Ja, vi ska ju faktiskt få se idag hur ett träningspass faktiskt kan se ut. Så ja. Vi ska väl göra ordningarna. Ja, vi gör ordningarna. Alltså, ser ni vad små och söta de här är, alltså, det är helt otroligt. De är jättebra för att det finns så lite utrustning till de här små. Ja. När de är så här små.
Och just ett par benskydd som kan liksom vara i den här stunden, det är fantastiskt att ha. Och för er som inte håller på med hästar så är det ju så att det här är väl också för att de inte ska slå på sig, göra illa sig och ha liksom ett extra skydd. Ja, men det är ju för just benen runt senorna där, de är mest känsliga så att de vill man verkligen skydda så att de inte sparkar på sig eller ja. Eftersom att vi håller på mycket med inline så grejer hon alltså bara om hon skulle liksom smälla in den så skyddar det. Ja. Vi vill skydda våra hästar. Det är liksom, det är bra grejer här liksom. Han har byggt allting själv och ja, det är strukturerat. Ja, men alltså den här selen här som jag har satt ihop, det är alltså, den är alltså ihopsatt med, tror jag, tre olika selar. Oj. Och bara den här sen är ju, det är alltså, detta är då en grammantygel som jag har gjort om. Mm. Det här är bara en vanlig ponnytygel som jag har tagit. Sen ett gärde och tejp. Sen är det några draglinor som jag har fått låna eller fått. Ja. Så, och sen så, ja, det, har du satt ihop allting? Det är riktigt snickeri. Liksom. Ja, det är riktigt snickeri, ja. Ja, så nu ska vi få se hur ett vanligt träningspass går till för Pontus och Katitzi. Så nu kör vi. Okej, nu känner jag att jag måste matcha det här lite grann. Så att, då får väl jag gå och byta om också då. Har du några? Klart jag har. Ja, men nu har vi kommit ut här på banan och ja, det verkar som att ni ska köra på lite, säger jag. Ja, jo, det ska vi alldeles strax, men som sagt, när vi tränar så är det inga konstigheter än annars, va? Utan vi värmer ju upp. Så att, därför tänkte jag att du skulle få prova det. Så, att, så det här är egentligen inte, Johanna, konstigare än att tömköra. Nej. Som sagt, utan du bara tar de här två och så kör du. Varsågod, hon är iväg. Ja, okej, vi... Kommer upp det här, okej. Okay. Ja. Jo då, men det känns ganska bra faktiskt. Hon gick lite av sig själv, fast vi kan säga att det var jag som... Så du kan skritta en liten stund och sen så kan vi, du trava lite också med henne. En fråga bara, var det jag eller hästen som skulle ha uppvärmning? Båda. Men det känns faktiskt bra. Hon är liksom lätt och lydig och det känns fint liksom. Vi får göra som en hockeydomare så på färg. Bra, duktig. Ja. Ja, det går ju. Ska jag visa dina tekniker här innan du börjar trava hur man styr det här då? Okay. Det kanske är dags nu efter att du har fått prova lite. Ja. Så, och det är alltså när man styr. Ja. Du behöver inte, eftersom du inte åker skid, så behöver inte du tänka på att hålla så långt ner. Nej. Emellanåt. Utan du kan ta ganska högt upp grepp, så. Ja. För då får du lite mer styrning, eftersom att du inte... Annars, jag brukar ju skifta från att jag håller lite långt ner så att jag kan få stödet till att hon drar mig. Just det. Men det behöver inte du tänka på, utan du har här uppe. Ja. Men när du behöver svänga lite mer, ja, då kan du ta ett överhandsgrepp så och dra lite, så svänger hon mycket mer där. Okej. Okay. Och sen släpper man det. Kan man göra fram åt andra hållet. Ja. Så att när du behöver svänga mycket så går du över och tar ett grepp så. Okej. Okay. Det känns som att hon kommer springa iväg. Nej då. Och sen får du, hon är ju snabb så får vi springa på lite. Oj. Som sagt, det kommer bli varm i overallen till slut. Mm-hmm. Mm. Bra. Bra. Duktig tjej igen. Ja, men jag tycker faktiskt att det gick bättre än förväntat faktiskt. Är det godkänt eller? Ja, det såg skitfint ut. Ja, det är roligt alltså. Nej, men så att detta är så här. Här, det här har jag ju lärt mig själv. Ja. Det är ingenting som jag har tränat fram av någon tränare, utan det här är ju teknik som jag har hittat på egen hand. Ni har liksom lekt och hittat det. Ja, och så har det blivit liksom på detta sättet, så att det är så det funkar. Kul. Jag ska bara slänga på min sista skidan här, så tar jag över. Så. Alltså, det här är ju så himla sjukt att se. De är så himla duktiga. De har sån liksom teamkänsla och det går så otroligt fortare än vad man egentligen tror att det går. Det var skitkul att se.
cykla. Alltså det här var så himla kul att se. Alltså ni är så duktiga. Alltså det är helt galet. Ja, det är svårare att styra när man kör baklänges. Men det är kul. Nej men alltså jag är otroligt imponerad. Alltså det här är så himla sjukt att bara få se. Det är kul att få se det live liksom. Vad skithäftigt. Tack så mycket. Ni är så duktiga. Så här kan det vara då, ett vanligt träningspass. Ja, vi passar ju på. Ja. Vi passar ju på när det är snö, va? Nu är det lite sista snön här, lite blaskigt och så. Så att det är lite jobbigt, men jag har lite anfall för det trycker lite i benen. Just så att, det. Men det är bra styrketräning för henne. Okej, men Pontus, om man vill testa det här hemma, vad är liksom dina tips då? Ja, men först och främst tycker jag man ska ta hjälp av kunniga människor inom körning, tror jag kan ge mycket bra tips. Är det mycket känsla där med körningen? Ja, men så va. Och det här är ju någonting som jag har gjort själv. Min hästskötare är jätteduktig med körning och dessa små, så hon har ju verkligen hjälpt mig och sådär och ta sådana tips. Så det, ja, men jag tycker framförallt att man ska inte bara ge sig ut, utan vara lite så här. Jag kan verka som en väldigt så här spontan person som bara gör vad fasen som jag kommer på liksom. Men vi provar väldigt mycket, vi gör väldigt mycket träning bakom kulisserna, så att man ska veta om det. Ja, men det är bra, det är bra. Ja, men alltså snälla, ni ser ju hur otroligt grymma ni är alltså. Så himla kul. Och alltså ni måste gå in och rösta nu på dem i semifinalen som bara den. För nu kör ni liksom, nu gäller det. Ja, rösta, rösta, rösta. Det var det roliga, men så stod och tugga på örat och syns det i bilden. Nej, jag bara... Dags för 10 snabba frågor och jag har ju fått en hel del frågor på min Instagram till dig. Så är du redo, Pontus? Nej, men vi kör ändå. Hur länge har du ridit? Alltså mina föräldrar hade ju hästar innan mig eller så. Så att det har väl alltid funnits där, men samtidigt så... Jag tror jag började när jag var 12 år och liksom verkligen rida dagligen sådär. Och idag är du hur gammal? Jag är 30 år idag. Ja, ni ser, det blir en jäkla massa år. När köpte du Katitzi och varför? Jag köpte Katitzi för cirka 2 år sedan. Och då var det egentligen mest för att min bror hade ju fått barn och tänkte att de skulle ha någonting att rida på sen framöver. Och då var det ju bra att köpa så att kunna uppfostra lite själv. Nu tyvärr är ju den ena inte intresserad och den andra är livrädd. Så att, vi får se hur det blir med det. Vem var du mest nervös för inför juryn? Nej, jag var inte någon. Jag tyckte det skulle bli kul att David Batra var med liksom, och träffa honom. Så det tyckte jag var kul. Så. Men annars så, nej, jag var nog inte riktigt nervös. Jag visste ju vem Bianca och David var, men de andra två hade jag inte så bra koll på. Så. Har du någon gång blivit mobbad för att du har ridit? Man har alltid fått en glidning sådär någon gång då och då. Absolut, det kan nog fast hända ganska så nu med, tror jag. Men, inte, nej, det skulle jag inte säga. Jag har klarat mig undan det som tur är. Men jag vet att mycket sånt pågår och det är ju förjävligt. Ja, det är skittråkigt. Ja. Från en skala 1-10, hur rolig är du enligt dig själv? Ja, men alltså, det beror nog på. Alltså, så här, privat så tror jag liksom att jag tycker att jag är så jävla kul. Medan mina vänner och framförallt flickvän och sådär, de tycker kanske inte det. Så att, så. Ja, det beror nog på. Jag vet inte. Vi får fråga flickvännen istället. Ja, det är bättre att fråga henne, då får ni en bra, stark tvåa där. Hur ofta ramlar du av? Ja, men det, den här veckan så har jag ju gått omkull 2 gånger, så att det är några gånger då och då. Då. Så att det har varit många gånger. Och många gånger har man suttit kvar också. Så att det kommer och går. Så kan det vara. Ridningen är tuff. Katitzis favoritgodis. Alltså, hon älskar ju mat, så typ vad som helst. Allt från gräs till godis till vad som helst. Morötter, äpplen, ingenting sådär som hon blir lite extra. Nej, allt har gått ner än så länge. Hur blir man en riktigt bra ryttare? Oh, man...
Man tränar hårt och man försöker ta in så mycket kunskap som möjligt. För att man, jag vet inte riktigt vad jag ska beskriva det, men det är också liksom, jag skulle nästan säga call to action. Mm. Alltså att man agerar, att man tar chanser och att man liksom inte är, man kan inte vara feg när man håller på med sig. Utan både liksom, man får inte vara feg för att det kan hända mycket, men också man måste våga ta chanser. Mm. Mm. Åka till tränare och åka på tävlingar. Precis, rycka tag i den där tränaren fan, och fråga, kan vi träna? Eller, exakt. Man måste liksom ta tag i saker och ting. Jag förstår vad du menar, men det var väldigt bra tips faktiskt. Mm. Av alla på talanginspelningen, vem hade du velat ta en fika med och varför? Oj. Nej, jag är ingen så direkt som jag hade velat ta en fika med, utan jag... Min flickvän var ju med, så hände då. Jag vet inte. Det var ett bra svar. Väldigt bra. Vilken är den roligaste sketchen du har gjort som du är liksom mest nöjd med? Får jag nästan fundera lite. Vi kanske får klippa in den här. Ja, men det där var sista frågan. Tack så jättemycket Pontus. Det tack var så roliga, mycket. Roliga svar. Roligt att vi kom hit. Ja, jättekul. Vi har haft så himla roligt här idag och det har varit så kul att se er träna framförallt. Alltså jag är fortfarande imponerad kan jag säga. Så himla kul. Men tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte gå in på Pontus alla kanaler och prenumerera och följ honom. Du är grym på det du gör. Lägger upp tack väldigt mycket roliga sketcher och framförallt en väldigt bra ryttare. Ja, och glöm inte att prenumerera på denna kanalen. Nej, det får ni inte glömma. Nej. Men hörni, ha det bäst nu så ses vi snart igen. Är du med på tja då? 1, 2, 3. Tja då! Bakluckan istället, för det är stort där. Så vad gör du nu, Johanna?